allihopa! Hoppas ni mår bra. Den här videon är i samarbete med Hasbro och Baby Alive. Kommer du ihåg att vi gjorde en sån här film, Chloe? Med den andra dockan. Vi får nästan tända den här om. Den är ju inte på bild här. Men vi gjorde med en annan Baby Alive-docka som ni kan se på här. Kort, här, här, här. Hur kul var inte det då? Vad tycker du, Chloe? Vad tyckte du var roligt med förra videon? Bra. Det är kul och bra. De var roliga. De är väldigt gulliga med dockorna. Just den här dockan som kan prata, den kan mycket mer än bara prata. Och man kan göra såra. Vi ska öppna den här. Ska vi göra så? Nu plockar jag ut allting, Chloe. Och så visar vi. Ja. Ska vi göra det? Ja. Okej, vi kör. Så, Chloe, har du fått en liten lilla syster? Vad fick man med till den här dockan nu då? Först och främst, vad ska hon heta? Hon ska heta Emily. Emily. Vi har en Emma och en Emily. Men vad fick vi med i paketen till Emily? Men den andra dockan heter Mia. Ja, vi har Emily, Mia och Emma. Emma heter den första dockan. Mm. Men vi fick med en liten skylt som man då ska, när den här dockan går på pottan så får den ett litet klistermärke. Den kan kissa. Den kan kissa, ja. Och sen är det så här, bak i nacken på den här dockan så finns det två lägen. Den kan klappa händer. Ja, då finns det mamma och pappa. Så ska vi sätta på den här nu då? Nej, det kan jag. Sätt på den där bak då. Kolla här. Då har vi den här bak, så trycker vi. Ska jag säga mamma eller pappa? Mamma va? Pappa. Mamma. Vi tar mamma först så kan vi ta pappa sen. Nej, pappa. Och pappa är... Vi ser här. Hej mamma. Hej pappa. Hej pappa. Okej, vi tar pappa då. Och sen är det så här. Då kommer den här säga olika nej, saker. Mamma. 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 Ska vi ha mamma istället? Hej mamma. Hej mamma. Ska vi se vad den säger nu då? Kolla, den går ju. Den har sån här dans. Eller den typ krabblar. Ska vi ha vatten i den? Ja. Ska vi ropa på vår assistent då? Ja. Vi trollar och ser om det kommer vatten i då. Ett, två, tre! Så, nu har vi vatten. Asken, ja. Ska vi, hon får be om vatten först då, för hon säger olika saker dockan, hör du det? Ja. Oj! Men gud vad den går! Tjoho! Den dansar! Akta foten lite, Chloe. Kolla! Ja. Gud vad duktig hon är! Ja, men det är ju, alltså de här dockorna är ju verkligen, alltså inte det som att få en lilla syster Chloe, eller ja, nu är jag här en tjej, men en lilla syster. Ett småsyskon. Nej, hon är en lilla syster. Ja, men det är ju verkligen, alltså dockorna är ju otroligt verkliga. Vad ska vi leka? Vad vill leka? Vad ska vi leka då? Kan leka ute? Alltså jag skulle vilja säga, för hon sa alldeles nyss att hon ville ha vatten. Jo, hon måste ligga. Men jag ligger. Ska vi se om vi gör så. Hej. Nu vill hon dricka. Vänta, så hon måste tycka så hårt. Tack mamma. Tack. Oj. Mamma, jag är mamma till henne. Ja, det är det. Det kan vara mamma till henne. Hörru, kissdags. Undrar om det är alltså jag dör! Hon kissar ju! Mm. Shit vad duktig! Hon älskar mig, Chloe. Sa hon det? Hon sa jag älskar dig mamma. Tror du hon är klar? Sa hon det till mig? Ja. Jag är törstig mamma. Hon var mer törstig. Då får vi nog... Tack mamma! Tvätta händerna måste vi göra efter man har kissat. Ja.
Okej, ska du gå med mig på toaletten? Klistermärke, tack. Först tvätta händerna, sen får du klistermärke. Ska vi gå? Du, hallå. Håll i mina händer. Ja, vi får gå och tvätta händerna nu på den här lilla lockan. Jag vill hålla mina händer. Ja, du får då bära in henne på toaletten så vi kan tvätta händerna. Ja. Vänta, nu tvättar jag. Så! Nu var de torra. Så, ska vi gå in och leka igen då, Chloe? Vi får nästan ge sig om hon vill ha mer mat, kanske. Vad tror du? Hon kan få en klistermärke på den. Ja, du har rätt! Vi måste sitta på klistermärken. Jag får den. Klistermärken på hennes tavla. Jag får den. Säg det. Hon är kissenödig. Jag ska välja. Jag väljer faktiskt. Jag vill leka. Jag är trött, mamma. Vad säger hon? Hon är trött. Vad gör ni, Chloe? Jag dansar! Wow! Dansar hon? Det här är kul! Vad tycker du om lilla Emily då? Bra. Ja. Jag kissar. Kan du kissa på toaletten också? Eller har du blöja? Nej. Jag trosor. Ja, det var ju trosor. Men var kan man hitta all info om den här underbara lilla dockan då? Hon har blöja. Ja, nej, hon har trosor med. Hon har ju lärt sig att kissa på botten nu. Man hittar i alla fall all info nere i beskrivningen. Hon kissar inte på toaletten. Hon kissar på botten. Hon får kissa på toaletten. Hörde du vad hon sa, Chloe? Håll i mina händer, mamma. Kan du hålla henne i händerna? Hon kanske vill dansa mer. Pruttade du, Chloe? Nej. Var det Emily? Dags att mamma. Oj, dags att sova. Kan du hålla om henne? Jag ska sova din docka nu. Ja, okej. Vad ska du göra nu då? Jag ska stanna kvar här på att bebisen har ingen nappen. Jag slänger den med nappen och ska köpa en ny nappen. Okej då. Nej, men som ni ser, Baby Alive finns i... Jag måste prata lite tyst nu för hon sover ju. Finns i olika typer av dockor. Jag får prata tyst. Jag pratar tyst. Men just den här... Så. Om jag får prata lite så de hör eller vad, Chloe. Jag kan prata. Ja, jag pratar lite nu då. Så får du bara... Men all info om Baby Alive hittar ni här nere. Så all info om Baby Alive hittar ni här nedan, vart det finns att köpa. Och jag kan tycka att det här är verkligen en superbra julklapp eller present, beroende på när man fyller år. Men ska vi låta Emily sova vidare nu, Chloe? Ska vi det? Jag ska ta av mina glitterskor. Ja, gör det. Jag hoppas att ni gillar den här videon lika mycket som ni gillar den andra videon. Jag kommer länka till den här nedan med så ni kan se. Och på återseende helt enkelt. Nu ska vi nog se om Emily vaknar snart. Hon kanske behöver kissa. Man vet aldrig. Men man får alltså med en potta. Lite shampoo. Ja, i hår. Man ska ta i hår. I vatten. Stämplar.
Och en kam också, Chloe, va? Men den... Den är under. Ja, den är under. Där har vi kammen. Så man kan borsta sin lilla tjej. Jag kan göra den fast i